Alltså för det första har jag varit jättemycket med mina barn. Ja. Så jag och Gitta Lelen har ju spelat as mycket barnvisor liksom. Så här bara. Instrumentalt eller? Man kan sjunga nästan allt till det. Sjung något då. Lilla snigel, akta dig, akta dig, akta dig. Så kan man sjunga. Det blir liksom så här, nästan som att stämningen är utsuddad. Man vet liksom inte vilket, om det är en glad låt eller om det är en ledsen låt.